Så nu är din. Ja, och hur är det med mamma? Ja, det är bra. Är det bra med mamma? Ja. Ja. Och hur är det med Göran? Jag vet faktiskt inte. Nej, vet du inte? Mamma tog inte Göran längre. Men du, är det verkligen din restaurang? Ja, just det. Ja, just det. Visst. Jaså, gör inte det? Nej, de är skilda. Vad är det? Maten klar. Jaha, ja. Jättebra. Louise. Vadå? Jävlar. Kanske Josefina? Nej, nej, nej. För fan, det måste vara Louise. Hallå? Det är viktigt, Louise. Går det bra i skolan? Ja, ganska. Det är bara ett år kvar då, va? Det är bara en termin. Just det, just det, just det. Och har du tänkt på vad du ska göra i framtiden? I framtiden? Ja, och... Johan, vad skulle du säga om att börja jobba i affärsfirma? Vadå, här på restaurangen menar du? Maten kallar, Louise! Jag kommer! Snälla klapparna. Nej, vad fan. Lugna dig. Det är dags för mig att lägga kortet på bordet nu. Jag har ett erbjudande till dig. Det går inte. Jag kan inte göra två saker samtidigt. Du får be honom komma tillbaka imorgon. Alltså vet man kommer till en punkt i livet när man... Ja, du kanske inte förstår vad jag menar, men när du kommer upp min ålder så... ja, alltså... man sätter värde på vissa saker som man tidigare så att säga... ja, jag vet inte. Saker som man tidigare kanske inte har värdesatt riktigt. Okej, så här. Har du sett Gudfadern? Hur menar du? Filmen. Ja, jag har sett den. Hur så? Bra. Ja, det är som sagt dags för mig att lägga korten på bordet. Man kan säga att jag är som Gudfadern. En gång till. Vad fan? Lugn, lugn, lugn. Det är ingen fara. Jag blundar. Ah, här kommer maten. Härligt, det ska bli gott. Alltså, det här är ingen kinesrestaurang egentligen. Det är bara en fasad. En fasad utåt. Vad fan är det frågan om? Lugn, lugn. Jag tittar inte. Jag vet inte, men oh, det, här som, det är en lite speciell dag idag. Och, ja, det har kolliderat lite alltihop. Och, ja, chefens son är här och ja, du vet, det är liksom en liten familjehögtid. Om man säger så. Så ja, jag är jätteledsen, men du kanske kan komma tillbaka imorgon. Och... ja, men för helvete! Jag har sett allt som vanligt igen och Louise behöver inte springa upp mitt i. Och... vad fan är det som är? Nej, men alltså, vi kan bjuda på det här. Det är gratis alltså. Du behöver inte betala alltså. Jag vill tala med Rolf omedelbart. Ja, alltså jag är ledare för ett syndikat. Förstår du vad jag menar? Maffia liksom. Smaklig måltid. Tack Louise, tack. Alltså, jag menar, jag är inte någon italienare. Det är inte så, men jag menar... ja... jag vet inte vad jag ska säga. Det är... Jag är ledare för ett syndikat. Förstår du vad jag menar? Nej. Jag vet inte hur jag ska uttrycka det. Det är... ja, det är som ett handelsbolag. Man köper och säljer olika... ämnen också. Olika varor och tjänster och olika... ja, vad är det? Vad vill du? Ryppen vi snackar. Ja, vad fan, måste jag göra allting själv här? Va? Ja, jag ska bara fixa en grej i köket. Jag är ledsen. Jag kommer. Förlåt. Ingen fara, det är ordnat sig, ska du se.
Ja, jag förstår precis vad du menar. Ja, du vet, man kommer till en punkt i livet när man inser att vissa saker som man inte värdesatt tidigare plötsligt betyder väldigt mycket. Familjen. Exakt. Jag förstår precis hur du menar. Ja, och då slog det mig att jag skulle kanske försöka få in Johan i firman, men... jag vet inte. Det är svårt. Jag tror du gör helt rätt. Tror du det? Ja, blod är trots allt tjockare än vatten. Just det. No hard feelings. No hard feelings. Okay. Det är bra. Okej. Okay. Ja, då ses vi barn, lilla gumman. Okej, hej då. Vanligt sunt förnuft, för fan. Du kan väl inte öppna dörren innan han har hunnit få på sig kläderna? Vet du vad respekt är? Va? Vet du vad det ordet betyder? Ja, ja, ja. Vet du det? Ja. Fan, så behöver jag skicka dig på skärmkurs. Skärp dig för helvete. Han blundar ju. Titta inte. Förlåt, det tog lite tid. Var det gott? Jo. Ja, det här var också jättegott. Vill du smaka lite? Nej, tack. Är du säker det? Ja, jag tycker inte om friterade räkor. Nej, nej, okej. Vill du ha mer cola? Nej, det behövs inte. Nej, säkert? Ja. Ja. Var det gott? Ja, ja, det här var också kanongott, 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 verkligen. Mm. Vill du smaka lite? Det här är ju... Va? Nej, förlåt. Du har ju... Du tycker inte om, förlåt. Jag glömde. Men... Oj. Men hur kunde... Jag får nog gå och tvätta mig, tror jag det. Ja. Jag förstår inte, jag kunde... Ja. Jag måste nog gå och tvätta mig. Förlåt. Jag förbannade. Sluta. Ja, det blir bara fel allting. Jag vet inte vad jag ska säga till honom. Han hatar mig. Nej, det gör han inte. Jo, det gör han. Nej, det gör han inte. Jag är världens sämsta pappa. Nej, det är du inte. Jo, det är jag.